Det jag tyckte var lite jobbigt på vintern var att rutorna måste ju åka ner liksom för att kunna öppnas, och då hade de frusit fast många gånger. Och det var innan jag hade fått tillgång till appen, så en hel liksom vinter hade jag den här bilen där jag liksom fick manuellt på något sätt tvinga mig in i bilen och få upp värmen så att den kunde smälta rutorna så den kunde öppnas. Hur funkade bakdörrarna på vintern? Men de öppnades ju bara uppåt, ja, så det var liksom inga konstigheter. Det var ju så jag fick gå in lite. Men det löste sig som sagt när jag fick appen. Hej, välkommen till Wake! Nu ska jag berätta ett barndomsminne. 1987, då var jag 11 år gammal, då såg jag en av de roligaste filmer som jag någonsin har sett. Den hette Det våras för rymden. På engelska heter den Spaceballs, och mitt mest minnesvärda komiska ögonblick i den här filmen, det är när de lägger i höghastighetsläget och allas ansikten går så här. Ni som är bekanta med Tesla vet att Elon Musk också gillar Spaceballs, som den heter på engelska. Och eftersom Elon Musk är ett stort barn med jättemycket pengar, så tycker han ju om att döpa saker till skojiga grejer, som att de första svinsnabba Tesla-bilarna, de hette Ludicrous, deras hastighetsläge. Prepare ship! Prepare ship for ludicrous speed! Och den här då, den heter ju Plaid. What the hell was that? They've gone to Plaid! Och Plaid är, ja, det är roligt för att det är sånt alldagligt namn. Det betyder liksom inget maxat eller häftigt, men i Spaceballs så gör det det. Den här har en sån liten symbol. Ni vet i Stjärnornas krig när de åker i ljushastighet och så bara kommer stjärnorna emot dem. En sån finns det där bak. Men det här är alltså en Tesla Model X Plaid. Den har 1020 hästkrafter. Den kan göra 0-100 på 2,6 sekunder. Och nu vet jag att det är någon som kommer sitta där och säga nej, det kan den inte, den kan göra det på 2,3 sekunder. Men det finns någonting som heter utrullning, och vi jobbar inte med utrullning här. För utrullning är bullshit och hittepå. Så stillastående till 100 km i timmen, 2,6 sekunder. Ingen utrullning. Den har massa spaciga features. Det spacigaste med den här bilen egentligen, och hela köpargumentet enligt min mening, Falcon Wings. Vem gillar inte falkvingar? För de kallas det i den här. Det här är ju det bästa partytricket som finns ju. Alltså ungarna kommer ju bara vilja kliva in och ut ur bilen hela tiden. Men sen kommer vi till såna här praktiska grejer, som att nu är ju sätet så långt bak det kan vara. Och det är ju inga problem med vare sig knäutrymme eller fotutrymme. För att Tesla har ju det här att det finns gott om utrymme under stolen. Det jag har problem med, det är den här ganska mediokra stolen. Som är tänkt då att vara, ja, ett baksäte. Det finns inga armstöd. Det finns ett armstöd i bilen, eller i dörren menar jag, men det finns inget armstöd här. Och det är väl för att det skulle hindra passagen här. Och ja, det finns en soffa du kan välja här istället. Men fortfarande, de här stolarna är lite för smaskiga för att inte ha ett armstöd tycker jag. Det går ju att justera elektriskt också så du kan få lite mer vinkel. Och sen så, om föraren har stolen i sitt lägsta läge, så får du lite stadium seating här, att du sitter högt och du kan se över föraren. Det är minimalistiskt så det förslår här, men mugghållare finns ju såklart. Det gillar vi. Nytt för Model X och Model S, det är ju den här skärmen här, som också kan visa film. Man trycker här till exempel så kan man komma in och kan man söka här, och så ska vi se om vi kan hitta Wake. Titta. Så, finns det en Model Y-provkörning här någonstans? Ja, men det gör det! Och har ni inte kollat in den, så kolla in den vet jag. Ni kanske känner igen det där introt, typ. Någon som har gått här precis just nu. Och nu så ska man ta bort det där på något vis. Det vet jag inte hur man gör. Så den får bara rulla helt enkelt. Japp. Den här förarstolen är normalt sett inställd efter mig. Jag är 186 cm lång. Vi kan bara trycka på återställ, som är då mitt föredragna läge. Så där, återställ. Hur gör den då? Ja, titta. Då börjar den gnida där. Så trots att det här är en ganska gigantisk bil, så
finns det inte utrymme för 186 cm man sitta bekvämt och en bakåtvänd barnstol här. Det är lite speciellt. Här bak finns ju också lite utrymme för de små. Sen om man vill använda dem eller inte, det är ju upp till var och en, men de går ju såklart att fälla. Men då behöver man ju köra fram de här. Man trycker så här. Här. Så. Och så möjliggör det något litet utrymme här. Insteg. Jag får sitta här istället. Det blir så konstigt om jag sitter här. Här bak så kan man inte vara... Nu kommer den här YouTube-lagen igen. Jag är 186 cm lång, så ni vet det. Och ja, jag skulle ju få plats här under en kortare resa. Jag skulle inte vilja sitta här så långt. Frågan är ju då hur bekvämt det blir för dem som sitter på raden framför. Men här finns ju såna här grejer. Det finns såklart USB-uttag och mugghållare och ventilationsutblås. Och ett pyttelitet fönster där som du kan titta ut igenom. Isofix-fästen, inte här bak, utan det finns bara på de här mellanplatserna. Kan jag fråga sig hur pass hållbar den här stolskonstruktionen är som skjuts fram och tillbaka. För att det gäller ju att du dammsuger ditt golv regelbundet. För att så fort, speciellt vintersäsongen i Sverige när man drar in hur mycket grus som helst i bilen. Kan ju lätt komma ner här och fastna i de här jalousierna. Och då tror jag det kan bli lite stökigt. Jag tror det. Men ska vi kolla ut utrymmet som finns här bakom? Det tycker jag vi gör. Den här spoilern, jag är lite allergisk mot såna här spoilrar som är uppfällda, speciellt när bilen står still, då vill jag att den ska fällas ner. Men den här går inte att fälla ner, den är fast. Men här finns ett bagageutrymme. Och på typiskt Tesla-manér, så när man lyfter på den här, så finns det en balja som är hur djup som helst. Titta, det gömmer sig en hel ICA-kasse med giftigt avfall här nere. I vanliga fall när du har liksom en sån här trerads säteskonfiguration så har du ett pyttelitet utrymme här som knappt är användbart. Du får plats med en liten väska och that's it. Men sen om man lyfter den här, då får du ju plats med ganska mycket. Och sen har du ju frunken också såklart. Så det är ju kanon. Nu låter det som att jag är en Tesla-fan och det är jag ju inte. Men man måste ju ge beröm där beröm är nödvändigt. Man kan inte bara vara helt liksom rigid i sina övertygelser om att jag gillar inte Tesla, det måste vara en skitbil. Det här är ingen skitbil, det är bara inte en bil för mig. Men den har ju definitivt sina kvaliteter. Men för 1,5 miljon så skulle jag köpa någonting annat. Tesla är jätteduktiga på utrymmen. Och de säger att den här bilen ska rymma 2,3 kubik totalt. Jag vet inte riktigt hur de tänker då i och med att mellanraden inte går att fälla. Så du kan inte få liksom det här 2 meter långa plana lastutrymmet. En sak som jag var lite förvånad över, det var hur pass snålt. Det är precis en meter här emellan. Jag skulle få in en Billys bokhylla för jag tänkte, jag har en Model X, det är inga problem. Den kan man bara hiva in här. Men det gick inte. Det slog liksom på en halv centimeter. Fina är ju också att du har ju en dragkrok. Nu är den väl dold här under. Men det finns en dragkrok som du kan lossa plasthöljet där och sätta dit den. Och då får du dra 2,3 ton. Och det är helt otroligt faktiskt. Det finns ju en bil som kan dra ännu mer än den här. En EV9. Om du klickar där uppe i det hörnet så kan du se den provkörningen. Den får dra 2,5 ton. Den här får dra 2,3 ton. Det är fortfarande jättebra med 2,3 ton. Sen kan jag tycka att en EV9 kostar ungefär hälften så mycket som den här och har betydligt bättre säteskonfiguration och ja, det knirrar inte om bakdörrarna i den. Än så länge i alla fall. Även om den vi körde var en förseriebil. Ja, det är väl dags att hoppa fram där framme. Eller vad säger du? Ja, det gör vi. Vi i Sverige, vi är ett sånt här takboxälskande land. Där var och varannan storsub kommer runt med en låda på taket. Du kan ju själv anta hur det går att ha en låda på taket på den här bilen. Det går inte. Så ja, det är kanske därför man inte ser så många Model X i Sverige. De flesta är ju Model S och Model Y och Model 3. Model X är mer som en sån här liten udda fågel för den som vill vara udda. Det kan bli lite tjatigt att vänta på de här dörrarna istället för att göra det själv.
Det är den häftigaste bilen du har haft, pappa. Wow, kolla vilken häftig bil! Det är så jävla dumt. Just när det inte funkar helt också. När det blir en sån här halvmesyr när en dörr stannar. Broken wing. Det var lite taskigt för när jag skulle hämta den här hos Tesla så var jag inte bekant med fenomenet att de här dörrarna stänger sig själv. Så jag hoppar in i bilen och så ska jag sätta igång den och så trampar jag på bromspedalen så här. Och då så höll jag på att klämma näsan. Så höll jag på att klämma näsan på personen som ville titta in och tyckte den var jättespännande. Tesla är ju roliga för att de väljer ju att pusha gränserna för vad man kan göra som biltillverkare. Problemet med den här bilen är ju egentligen inte själva bilen. Och det är ju egentligen inte den här ratten, för att den här ratten är ju inte standard. Den är numera ett tillval. Men den här ratten som inte är en ratt, som Tesla kallar yoke. Vilket är en anspelning på det engelska ordet för skämt, vilket är joke. För den här ratten är ett skämt. Att den ens är godkänd för trafik är ett under. För den är komplett livsfarlig och meningslös och riktigt, riktigt, riktigt dum. Hade det varit så. Lexus har ju bestämt sig för att de ska börja med en sån här också. Och då kan man ju tycka så här. Ja, nej, men det är ju jättebra funktion. För titta så mycket sikt du får. Det finns ingen ratt som skymmer instrumenten och så vidare. Då är det så här. Har du en bil som styrs av drive-by-wire, det vill säga som inte har en mekanisk koppling till framaxeln med en styrstång som går ner och rullar på ett kugghjul, då är det fine, för då kan du moderera hur mycket du har, hur många rattvarv du har liksom. Då blir det så här, men det här är fullt styrutslag och då är det fullt hanterligt. Men den här fungerar ju som en vanlig ratt. Titta här, nu står hjulen rakt, så ska vi svänga max till höger. Ja, men det går hela vägen runt. Och samma sak här, hela vägen. Så att du har ju liksom 2,5 varv här. Och så har du tuta på ratten. Och du har blinkersknapparna på ratten också. Vilket gör att om du är i en rondell och du sitter så här och kör, för du svänger och så ska du blinka ut ur rondellen. Jaha, vilket håll ska jag blinka nu? Det är... Nej, det var fel. Det är en fullständig katastrof. Men som sagt, du behöver inte ha den här ratten om du inte vill. Men om du väljer den här ratten, då har jag lite frågor till dig. Så att kan du inte, du som har valt en Tesla Model X eller S som har den här ratten, kan du inte bara höra av dig så kan vi snacka lite. För jag skulle vilja förstå hur ditt liv fungerar. Och i sin iver att spara pengar, vilket verkar vara viktigt för Tesla, för det handlar mycket om att spara pengar där och tjäna mycket pengar, så finns det heller ingen växelspak här. Den som tidigare har suttit här. Utan nu så får man sköta det genom att putta på ett reglage här. Det finns även en beta-funktion där bilen automatiskt ska förutse vilket håll du ska. Den är ju inte intuitiv, bilen. Den kan ju inte riktigt tänka. Jag provade det innan jag hade ställt om den. Så körde jag ner i garaget och så skulle jag lasta ur massa grejer. Och sen skulle jag backa ut. Men bilen vill ju fortsätta köra framåt. Och den fortsätter ju att köra framåt då tills att det finns ett hinder framför bilen som gör att den måste backa. Så om du ska kanske göra en sån här trefjärdedelssväng, då märker den det för att du kommer inte längre där. Så sensorerna kan avgöra att men nu så är det dags att lägga i backen. Men så länge den inte är kopplad till din hjärna så har du ju ingen möjlighet. Alltså bilen kan inte, den vet ju inte vart du ska. Det är fortfarande bara en dator. Så att nu får man hålla på och svepa fram och tillbaka. Och jag kan säga så här, jag har aldrig varit med om en så stressande upplevelse. Som att göra så här trepunktssvängar i trafik som med den här. För ratten gör att man tappar liksom greppet och nu så har jag bättre koll på det. Men sen så ska man svepa fram och tillbaka där och så tillbaka. Och det är... Jag höll på att klippa en cyklist häromdagen för att jag stod liksom still mitt i vägen. Och kunde inte bestämma mig för att jag skulle fram eller bak för att jag... svepte fel. Nu förstår jag att det där är någonting som du lär dig med bilen. När du har haft den här i 2 månader, då blir det liksom intuitivt. Men ja,
den här akklimatiseringsprocessen för nya ägare, den är speciell. Det är en brant inlärningskurva för att köra Tesla nu för tiden. Det här är faktiskt en väldigt häftig grej. Det här panoramataket som går hela vägen upp hit. Så det är en otroligt mäktig känsla att sitta här och köra. För att man får ju en utsikt som att man satt i en lastbil eller någon form av så här superhusbil. Och det, jag uppskattar det. Och jag gillar den här sinnrika lösningen också med att kunna fälla ner ett solskydd här mitt i alltihopa som går att vinkla och ställa åt olika håll. Jag tycker det är coolt faktiskt. Så det finns många häftiga funktioner, men det finns också många eller en del idiotiska funktioner. Tidigare så hade ju Tesla en sån här, det var ju en grej att det skulle vara tomt här, men nu så är det inte tomt här längre. Men istället så finns det är lite som en sån här ett kinesiskt skrin med massa dolda fack, så du öppnar det här och sen så finns det ett fack där och så kan man flytta undan det. Så finns det saker man kan lägga där nere och sen kan du få undan mugghållarna så att det blir större, och då finns det lite USB-portar där nere och så kan man öppna det här och så finns det grejer där också. Så, jättesmart och praktiskt, och både du och din medresenär kan ladda sin telefon trådlöst om du har en telefon som är kompatibel med det. Jag ska visa vad som händer om jag lägger min telefon där, och jag vet inte om det beror på min telefon eller om det beror på bilen. Det händer att skärmen börjar flimra och sen helt plötsligt så går det inte att använda den. Ja, men titta, nu så. Nu håller den på här. Fel lösenkod. Och om man inte passar sig så håller den på och liksom försöker öppna sig, så att det hände någon gång att jag fick vara utan telefonen i flera timmar för att om man slår in fel lösenkod flera gånger så låser sig telefonen. Det tycker jag är stökigt. Du som har varit med om det och som kan mer teknik än jag får gärna förklara det för mig i kommentarerna. Ja, ja, det är klart att det finns handskfack. Då får man trycka här. Vi gör så här, vi stänger den. Så får man trycka här och sen så kan man trycka på handskfack så där. Och för en så här stor bil så är det förvånansvärt litet. Jag försökte få in en tidning där, det gick inte. Men jag gillar den här nya snygga layouten. Man kan ju också göra så här att man trycker på skärmen här. Så kan man ju vinkla vilket håll man vill att skärmen ska vara åt. Mm-hmm. Ja, och så kan du ha den i mitten eller så kan du ha den till vänster då. Och det är ju en jättesmart grej, för att Tesla säljer ju faktiskt en del högerstyrda bilar. Så tänk, då behöver de inte göra om den här layouten, utan de kan behålla allt det här. Det enda de gör, det är ju spegelvänder liksom den här biten. Men då undrar jag, varför de håller sig kvar vid det här instrumentklustret. De har designat om liksom hela panelen här, men de har ändå behållit den här. Men i Model 3 så har man inte det, utan då förlitar man sig bara på den här skärmen. Varför är det så? Någon som vet? Skriv det i kommentarerna. Det är svårt att liksom försöka förmedla hur mycket den här ratten förstör körupplevelsen. Det här liksom, omtagen, och det, jag tycker att det är en trafikfara just för hur du inte kan ha händerna på ratten hela tiden, i och med att den är formad som den gör, så att när den bevar tillbaka sig själv så blir det blir hattigt och konstigt, och det spelar ingen roll hur många gånger man gör det, det blir knasigt. Den här bilen är utrustad med ställbar luftfjädring. Och ja, det är ju lite mjukt och skönt. Det är ju ljusår från den här stenhårda Model 3. Men man hör ju liksom hur det, när karossen flexar, hur det knirrar och knakar i falkdörrarna. Falkvingedörrarna. Så, nu är den upp och ner. Då ska man trycka på den där. Och det var rätt. Nu får man en ikon där. Joke, not a joke. Ja, och så den här, och så släpper vi upp. Och då blir det liksom, ja, okej. Okay. Det går inte att ha ett helt grepp om den. Så att om du kör fort med den här bilen, då gäller det att du ska köra fort rakt fram. För så fort det börjar liksom svänga. Låt säga att du är polis. Och du är med i biljakt.
Du skulle ju inte ha en chans att hänga med. För att ratta den här fort i trafik är obehagligt. Det kanske också är en vanesak. Liksom, om ett halvår så är det här, liksom, då kan jag göra det i mörkret. Jag kan blunda och köra. Eller nej, bilen har ju autopilot. Autopilot, så den kan köra själv. Det är spännande vad den här Musk kommer undan med. Liksom. Hur i marknadsföringssyfte man kan hitta på grejer som inte är sanna. Och bara köra med det. Eller trafikfarliga och bara, vad fan, det blir någon annans problem. Med det sagt så gillar jag att sitta här. Inte med den här ratten. Jag hade velat ha en rund vanlig ratt. Och det hade nog de flesta andra velat ha också. Kanske inte alla, men så är det. Men jag gillar känslan av hur man sitter här. Och det här panoramaglaset. Jag har en sån här dröm om att jag vill åka en tåg till exempel mellan Los Angeles och Seattle. Och de har ju såna här välvda panoramafönster som går hela vägen upp över taket eller upp en bit på taket just för att man ska kunna se naturen. Och det blir ju en väldigt härlig upplevelse att få sitta här och se det. En sak som jag märker som Tesla har gjort också, det är att de har mjukat upp det här enpedalsläget. Det är inte riktigt lika bananas hårt som tidigare. Och då har det räckt liksom att bara släppa av gasen för att få tillräcklig bromseffekt. Men nu, vissa gånger så har jag faktiskt behövt applicera vänsterpedalen för att bromsa. Sen vet jag inte om det är en mjukvarugrej eller vad det är. När jag hämtade ut den här bilen så sa de att den skulle behöva uppdateras. Om den har gjort det själv eller jag har inte haft koll på det. Och jag har inte brytt mig om att göra det. Det är mycket vägljud i den här kupén. Och det känns som att kupén blir lite som en resonanslåda också i form av ljud. Om du ligger på motorvägen med lite moms. Då kan det faktiskt bli lite väl bullrigt här. Så det är någon sån här riktig lyxkänsla infinner sig inte just på grund av att ljudnivån kan vara lite väl hög. Då är vi här igen. Och det är väl en sak. Ja, men titta, nu funkar det. Nu funkar det. Men så fort det blir skarpare svängar. Okej, och nu ska jag blinka ut. Ja. Och det där också. Jag måste liksom kolla var den är någonstans för att jag ska hitta rätt. Kanske också en sån sak du vänjer dig vid, men jag tror, ja, du ska ha en speciell hjärna om du ska, för du måste tänka baklänges, det blir spegelvänt när den är upp och ner. För du ska dels hålla koll på riktningen du ska och sen så ska du veta, ja, nej men nu är det spegelvänt som gäller så att jag vet att den nedre. Det hade ju varit enklare, men fortfarande komplicerat om det hade suttit en knapp på vardera sida. Men, ja. Det är väl inte så mycket mer att orda om. Är man en Tesla Model X-typ eller inte? Alltså, den är ball. Det går inte att komma ifrån det. Men den är också helt jävla idiotisk. Så det är någon sån här mellanting. Vissa har rosa byxor på sig, andra tycker det är för jävligt. Vissa gillar Model X, andra gör det inte. Jag kan uppskatta vissa delar av den här bilen. Men jag önskar att de delarna satt på en annan bil. Jag älskar er för att ni har tittat så här långt. Och det är väldigt många som tittar på den här kanalen utan att prenumerera. Och det skulle vara så mycket bättre för oss om ni valde att prenumerera. Så klicka gärna i den här lilla rutan. Tryck på den här knappen så ni blir prenumeranter. Glöm inte att följa oss på sociala kanaler. Där kan man också hålla koll på Wake om man vill det. Och tills vi ses nästa gång så säger jag som de säger i Texas. Howdy y'all. Come again. Den här, en liten byrå i Strima. Vill du prova den? Gärna. Man får kalibrera om lite hur man tänker. Jösses, vilken liten rackare. Hur skoj som helst. Oj, oj, oj!